Nu har ni haft 3 tillfällen där ni tillsammans med kommunens utvecklingscoach har fokuserat på utveckling och ledarskap. Vad är det ni har gjort som exempel? Vi har arbetat med kraftfulla frågor och vi har arbetat med vårt eget ledarskap och vi har också arbetat med vårt eget förhållningssätt. Vi ska bemöta varandra. Och det har väl gjort att man har blivit stärkt i sin egen yrkesroll, tänker jag, och sin profession. Och det har även varit jättegivande att kunna ta del av de andra skolornas verksamheter och vad som händer runt omkring så. Är det någonting konkret som ni känner, det här kan jag ta med mig i min vardag? Något exempel? Det är bemötande på väldigt många olika plan. Bemötande mot kollegor, mot föräldrar, mot elever på väldigt bra sätt. Gå över bron som det står här bakom är ett jättefint sätt att bemöta. Så att värdskap brukar ju Grästorp prata om och det här är väl bara en liten del i det. Kan ni ge något exempel på när man kan använda starka frågor? Till exempel när man möter motstånd. För det kan bli motstånd när det är en förändring. Ska vi visa ett exempel? Jag tycker verkligen inte att det här upplägget är bra. Jag tror inte att det kommer fungera. Jag hör att du inte tycker att upplägget är bra. Hur skulle du vilja att vi lägger upp det hela? Hur kommer den här satsningen på ert ledarskap märkas ute i elevgrupperna och barngrupperna? Jag tänker att vi får som pedagoger lära oss att reflektera mera. Och då blir det ju också ett djupare kvalitetsarbete. Både hos barn och elever. Och sen tänker jag just det här kring att vi vågar ställa med kraftfulla frågor till eleverna. Och då kommer vi få kanske helt andra svar och att de vågar öppna sig. Något jag tar med mig är det här med att försöka ha ett dynamiskt mindset. Att jag vet att jag kan utvecklas så mycket jag vill egentligen. Och att man inte tror att man liksom är född på ett sätt och så stannar jag. Och det ska väl vi i vårt uppdrag se till att ge både kollegor och elever det sättet att tänka. Att jag kan nå jättelångt om jag har rätt tänk om mig själv och om omvärlden.